Alltid en Vad i hamster. helvete är det här? En bil inuti marken? Säg till västern nästa gång han ska sluta med hunters. För varje gång jag sätter han utanför hunter, då är han i safe zone. Annars sitter han i en jävla hunter. Kan inte ta han då liksom. Sektas offroad sticker upp bara i öster ur marken.